första gången ni arrangerar den här mässan? Här på Sundstads är det första gången, ja, det är det. Har den funnits i någon annan form eller? I en lite mindre form faktiskt, på en krog i stan. För 2 år sedan testade vi det. Det funkar rätt bra, så att vi tänkte vi kör en stor. Men här verkar vara jättebra uppslutningar. Ja, det tycker vi. Vi passerar nog 500 betalande här idag, så att vi är jättenöjda. Vad får man ta del av här då? Skivor i överflöd. Det är väldigt mycket plattor bara. Det var väl uppåt en 40 000 räknade vi på ungefär. LP-skivor som vi konkar in under dagen. Är det bara vinyl eller? Majoriteten är vinyl. Det är lite CD också och en DVD och så. Men majoriteten är vinylskivor, album och singlar. Vad får ni för respons från besökarna då? Alla är supertaggade. De är glada, de är roliga. De tycker det är kul att det händer någonting. Det har inte varit skivmässa i Karlstad på så stort skala liksom, på kanske 5-6 år tror jag, eller vad kan det vara? Ja. Så att alla är väldigt glada, tycker det är kul. Är det många utställare från hela landet eller vart kommer de ifrån? Hela Norden, så är det både Sverige, Norge och Danmark, så att det är hela spektrat fångat här. Och det är alltid från rock, pop, dansband, allting eller? Ja, allting tror jag sett idag. Så det är jättekul. Det finns någonting för alla. Det är det vi vill att det ska göra. Mattias Ransfeldt, också känd som Dansmans Elvis. Vad gör du här på mässan? Fynda lite billig vinyl, lite dansbandsdisco faktiskt. Bland annat en skiva med Sven Ingvars från 78 där man har lagt på lite dansbandsdisco-dunk för att hänga med i discovågen från 70-talet. Så. Är det bara vinyl som gäller för dig eller? Nej, jag har Spotify och jag har CD, men jag lyssnar mestadels på vinyl, och eftersom jag spelar vinyl ute på krogen och sådär, så blir det att jag lyssnar på vinyl, och för en gångs skull så är man ju trendig, för att vinylen har kommit tillbaka, så att nu är jag med igen. Vad tycker du om den här mässan då? Fantastiskt, över 400 besökare och det är första gången, och det är jättekul. Tyvärr var det lite för mycket dyra skivor för min del, så jag hittade inte så mycket billig vinyl som jag brukar köpa, så jag har lite pengar med mig hem också. Har du något mer som du köpte? Max Fenders. Också en discoplatta. Med dansband. Från 78. Och sen Ola Frukt och Flingor. Det är ju att man gjorde lustmord egentligen på kända funk- och discolåtar. Och så gav man dem en ny svensk text. Man översatte kanske ibland rakt av, och ibland så gjorde man en egen text. Sten och Stanley var fantastiska på att hitta på egna texter, och de har förstört många discolåtar, men det blir bra och det blir kul. Det här hittar man inte på Spotify? Jo, alltså den här Sven Ingvars skivan hittar man faktiskt, och det finns 2 bra spår, och för en 10 är det ju helt okej alltså. Får vi höra här på din show nu då, eller? Absolut. Jag spelar ju varje fredag i stort sett, så att den här kommer definitivt spelas. Du står här och är utställare på skivmässan i Karlstad. Ja, säljer åt July Morning Records från Eskilstuna, som även arrangerar det här Rocket Team på Cinderella. Så att det är mycket här och gör reklam för det också. Sen bra sortiment på skivor då. Sen åker jag även ut privat, jag och frugan ibland, på loppisar och säljer också och har med skivor. Men sen är skivintresset ökat så mycket med vinyl, så att mycket med. Men nu idag kör jag mycket CD då, så att man får prova på olika ställen. Så vi är ju både i Falun och Örebro och runt omkring, så att, men det går bra. Det är ett fantastiskt intresse. Det sägs att det är 500 personer som har kommit hit idag. Ja, jag är imponerad också. Jag var och sålde i Hova då. Det var ju Skandinaviens största ska vara. Men jag tror det var mer folk här och bättre försäljning än där. Så det var jag lyckats. Jag har lyckats bra med arrangören. Så att
Hur får du tag i dina skivor då? Vad har du här? Jag köper in samlingar från privatpersoner så här. Och sen har jag mycket av det här CD jag har köpt in från en som har haft skivaffär då, som har legat lager länge. Så att de som kommer och köper, som har letat efter blues-skivor särskilt, så säger, oj, har du den här? Ja, den har legat lager i 10 år. Så det är roligt på det viset. Ja. Nej, så det roligaste är när man får tag i vinylsamlingar från privatpersoner. Då kan man ju riktiga guldkorn där, så att det är roligast. Som åker ut och sälja. Ja. Vad säger besökarna då? Ja, de är ju glada. De är förväntansfulla. Och sen, det är ju roligt som säljer också när de gör fynd. Oj, vad kul, den här har jag fått tag i nu. Så det är roligt. Nej, idag har det varit förväntan. Folk var jättenöjda här och tycker att det hade bra priser, så jag är nöjd jag med sig. Vad bjuder ni på här? Här bjuder vi på, det är väl mest hårdrock och gammal 60-70-tal, rock'n'roll, lite progg, så det är väl det mest. Brukar ni vara runt på mässor så här eller? Nej, det är faktiskt första gången vi är och säljer, annars brukar jag mest köpa och det är lite bättre att sälja, få lite pengar med sig hem. Vart får ni tåg i alla skivor? Nej, vi köper väl lite samlingar utav kompisar, lite på nätet sånt och sen är det mycket dubbletter som man har köpt genom åren som man måste bli av med. Gå inte och samla på allt. Är det många besökare här som hittar några guldkorn eller? Ja, det har varit en del faktiskt. En del hårdrock också. Ja, men det är kul. Kan du ge något exempel? Vad har ni? Jag har ju mest hårdrock. Ja. Accept Kiss, Mötley Crüe, Ozzy, Black Sabbath, sånt. Så är vi lite nyare rock'n'roll, som Helicopter och sånt. Hur kom du in på det här med liksom skivsamling och försäljning och... Ja, själva skivsamlingen är väl sedan man var liten. Det har ju hållit på sedan typ 11-12 år eller någonting. Så det har ju blivit en del genom åren. Men så blir det lite för mycket där hemma som är dubbletter och sånt. Och då får man ju sälja lite. Ni producerar ju en hel del nya vinylskivor. Ja, det gör vi. Vad är det för något då? Ja, det är lite blandat. Mest gitarrbaserad rock. Både... lite hårdare och lite softare. Och lite, vi har släppt country och lite blandat. Men mest rock. Kommer det så att ni satsar på vinyl då? Vi tycker att det är ett väldigt kul format. Eller kul, det är ju ett bra format. Det är lite känsla att kunna spela vinylskivor hemma. Och bli lite extra än att bara slänga in CD eller Spotify och sånt. Även om det funkar det också såklart. Varför tror du det är så då, att man har gått tillbaka till vinyl? Liksom, att det har blivit så populärt? Jag tror alltså överlag så tycker jag att folk är väldigt nostalgiska. Jag menar, medelåldern på skivmässan är ju rätt så hög ändå. Men det märks att det kommer in en del yngre och börjar köpa vinyl också. Men känslan liksom att ha en produkt, alltså en pryl i handen. Kunna ta upp skivfodralet och läsa om det står lite information. Och att det blir liksom... lite mer aktiv lyssning när man får göra något också än att bara klicka på datorn eller telefonen. Så att, och sen är det ju så med de här banden som vi släpper med och de flesta band vill ju ha en fysisk produkt att kunna sälja när de är ute och spelar och sådär. Och inte bara att vi finns på Spotify utan att få släppa en skiva är ju ändå en dröm för de flesta musikerna och banden. Ni är ju Karlstad-baserat skivbolag här. Vilka band har ni? Ja, den här till exempel var vårt senaste släpp. Det här är Strängen som var tidigare gitarrist i Helicopters. Så den släppte vi för ett tag sedan. Den har rullat på för fullt. Och sen så har vi Karlstadbandet Gehenna. Den här släppte vi för något år sedan. Har två olika varianter. Första pressen i svart vinyl som tog slut. Så pressade vi 500 till i röd vinyl. Och sen gjorde vi en LP med ett Växjöband som heter The Scams. 250 handnumrerade exemplar. Så att det är små upplagor är det, men vi tycker det är kul. Och det är extra roligt för de som samlar på skivorna också. Då, så. Och även om alla pratar om att vinylen har fått ett uppsving så handlar det ju inte om några
miljonbelopp eller miljonantal, utan vi, i alla fall vi som har små skivbolag, vi ger ut i mindre upplagor, och det är mest, alltså vi tycker det är kul, och, men vi blir ju inte rika på det, men vi har jävligt kul när vi gör det. Kommer ni tillbaka nästa år eller? Det hoppas vi. Vi får se, vi får känna hur det går idag, sen så får vi planera vad vi ska göra sen nästa.